Och välkomna tillbaka till en helt ny video här på kanalen. Idag så kör vi lite mer, ni får speed igen alltså. Och det vi ska göra idag är att jag har faktiskt tänkt att köra klart såhär offroad, eller offroad dealership, alltså såhär offroad grismojsen. Vi har 3 av 4 alltså. Vi har klarat 3 sådana, jag vet inte vad man ska säga, uppdrag, missions, någonting. Okej. Vi köper det. Men vi har klarat i alla fall 3 sådana missions av 4 sådana missions. Så jag hade faktiskt tänkt att vi ska köra sista nu. Och det verkar som att vi möter typ, jag vet inte, ledan över alla racers i den. Ja, det gör vi faktiskt. Okej, då kör vi alltså. Single jump, 60 meter, okej. Det är en bättre grej, alltså vi bättre på den alltså. Jäklar, han drog ifrån. Win the race. Tight alltså. 8,5 kilometer, det är ett long race alltså. Så vi ska single jump 60 meter. Det är vårt bett alltså. Men jag hade tänkt att köra klart det här alltså. Offroad grismojsen, 3 av 4 har jag tagit. Så det här är sista alltså, det här är sista. Så vi får köra klart det här alltså. Så får vi se liksom om vi låser upp någonting. Jag tror man låser upp så här 3 bilar varje gång man så här klarar någonting sånt där liksom. Jag tror det. Eller så är det en bil. Jag tror det är 3. Eller så är det en bil. Jag vet inte. Ja, vi får se alltså. Jag är taggad. Men han drog ifrån rätt mycket där alltså. Jag vet inte om jag kommer komma ikapp. Nej, det är mer hans fart alltså. Jag vet inte vad det stod på recommender och vad vi hade för något liksom. Men om vi förlorar så kanske vi kan börja om och så kan vi se. Men ja. Och här är den här singeljump grejen och vi alltså vi restartar alltså. Vi bettar igen. Vi startar. Det där var ju inte, det gick ju inte jättebra där direkt. Men ja. Kom igen. Snygga fälgar. Vad fint liksom. Då kör vi. Bam. Nu. Eller? Nu drog vi ifrån lite mer i början dock. Men vi ska i alla fall vinna det här så 8,5 kilometer. Det är ett långt race där alltså. Det är ett långt race där. Och så singlar jag på 60 meter. Det är vårt bett. Så vi får se till att klara båda två alltså. Och se till att klara båda två alltså. Jäklar vad han drar ifrån alltså. Hur mycket var det på recommended? Lite grann mer än vad vår bil har tror jag. I alla fall, för det känns typ så alltså. Men vi hoppas att vi vinner då alltså. Där är en liten bit alltså. Så att jag får hoppas att jag kan komma i fattan alltså. Om inte då får vi se vad som händer alltså. Då får vi uppnåda lite bilen mer alltså. Jäklar alltså. Det är säkert coolt att bara köra såhär offroad och allting. Säkert cool offroad så bara alltså. Det är coolt. Cool rallybil. Här kom hoppet alltså, så jag total missade förra gången och jag total missade den här gången också. Alltså vad håller jag på med? På riktigt. Och vad är det där för något ens? Och där var hoppet. Ja, det, vi förlorade alltså vårt bett. Och vi kommer typ förlora alltså racet också. Alltså jag är så jäkla sämst alltså. Jag gillar inte handlingen i såhär lite speedspel. Tyvärr, jag gör inte det alltså. Det är så här. Jag vet inte. Jag gillar inte handlingen, det är svårt. Det är svårt att liksom så här, styra bra så. Styra rätt typ. Ja, ni förstår vad jag menar. Jag tycker det har varit så i många Need for Speed spel, lite många, men Revolves var ju riktigt bra. Jag tycker att handlingen i Need for Speed Revolves var grym. Men i förra Need for Speed 2015 och det här, det är inte jättebra handling. Det är liksom det är svår handling att liksom styra bilen alltså. Men jag hoppas att jag blir lite mer van och blir lite bättre på det alltså.
Men jag tror nog dock att vi inte kommer vinna det här, alltså, men vi får se om vi kommer fatta. Men jag tror inte att vi gör det, alltså. Och det jag hade tänkt dra var att köpa en driftbil. Ja. Vi ska köpa en driftbil. För vi har faktiskt 169 000, om jag inte såg fel innan. Så har vi faktiskt så mycket pengar, så jag hade faktiskt tänkt att ta och köpa en driftbil, alltså. Vi får kolla vad som finns. Jag vill gärna klara det här dock, men jag tror inte jag kommer göra det. Har jag tydligen gjort, alltså. Okej, kör rakt nu, snälla, bara. Och vi klarar det, okej, vi klarar bettet. Nu måste vi bara komma i mål så att vi klarar allting, alltså. Annars blir det inte jättebra, alltså. Men kom igen. En kilometer. Några hundra meter kvar. Vi kommer inte klara, va? Vi kommer inte klara, va? Eller? Nej, det kommer vi inte. Eller vadå? Tänk om vi har sån jäkla tur nu och bara kommer ifatt nu. Nej, det är kört. Alltså, åh, vad jobbigt. Vi klarar bettet. Och så är vi så nära. När vi väl kommer i mål och så... Nej, vad tråkigt. Tråkigt, alltså. Ja, det var lite tråkigt. Okej. Det är rekommenderat 180. Och jag har 160. Okej. Vi provar en gång till, alltså. Klarar jag inte det, då skiter vi det, alltså. Då får vi se om vi kan modda upp bilen lite. Så att den blir lite snabbare. Så ja, vi bättre, alltså. Det var enkelt. Bara köra lite nitro och såpa, liksom. Om man inte missar hoppet så är det första, så det var inte jättenice, men ja. Vi får se om jag kan inte krocka, alltså, jag gjorde första gången där, alltså. Nej, League 73 heter det. Det står det på hans bakdelar, eller på baken. På hans bil, League 73 heter det, alltså. Okej. Jag trodde, i förra avsnitt så sa jag så här, ja, League 74 eller 75. Men det är 73, alltså. Okej. Så jävlar vad han drar ifrån. Det är ju bara för att det är liksom, det är ju rekommenderat 180 och min bil har jag ju 160, alltså. Så att, det är inte nice, men vi kan ändå vinna, liksom. Vi har ju en chans att vinna. Men man har ju en mycket större chans då att vinna om man, ja, har rekommenderat poängen, liksom. Det förstår jag vad jag menar. Där hoppar vi, alltså. Okej, okay, nice. Det är total singelhjälp, alltså. Det är så här singelhjälp, alltså. Det är liksom en gång. Det är direkt man ska liksom få alla 60 meter liksom på samma gång. För jag hoppade där, då stod det 46 där och så blev det ändå sig. Det är så. Nu kommer vi fatta lite här, alltså. Det ser ut som att vi kommer ta ledningen. Och det gör vi faktiskt. Får vi 60 meter. Det fick vi. Så vårt bettande är klart. Men inte själva racet då. Men vi får hoppas att vi... Ett is bakom oss, alltså. Han är precis bakom oss, alltså. Jag är riktigt rädd. Alltså, just nu är det bara mina nitros som kan rädda mig, alltså. På riktigt, just nu är det bara mina nitros som kan rädda mig, alltså. Alltså, han är precis bakom mig. Alltså, jag förtjänar inte att vinna, för jag har en sån långsammare bil än vad han har. Så att jag förtjänar typ inte att vinna, alltså. Det är liksom, det är det jag känner, för han är precis bakom mig. Åh, han är inte bakom mig. Jag vet att jag sa så här, han är precis bakom mig. Och precis när jag så här nästan hade sagt klart, och så kom han för mig där, alltså. Full fart. Och inte lite fart heller. Det är tungt, alltså. Alltså, jag vill... Åh, snälla, kom för han. Det känns typ som att det är omöjligt att klara det här racet med så här lite, alltså, poäng. Vi har 160 och det är rekommenderat 180, alltså. Det är inte jättenice, alltså, för att heta det. Det är inte jättenice för att vara helt ärlig, alltså. Men jag tror inte vi kommer vinna den, men vi försöker. Vi försöker, alltså. Åh, behöver nitro. Alltså, vi kollar vad sakta vi kör på riktigt. Ja, 130 inte sakta, men... Alltså, ni förstår vad jag menar, liksom. Jämfört med han så är det ju långt ifrån, typ. Shit, man. Vi kommer förlora. Det kommer vi göra. Vi kommer förlora ganska hårt. Eller?
Kanske vet det. Vi... Nej, vi kommer förlora alltså. Vi kommer förlora. Ja, det var ju tråkigt, det var tråkigt. Ja, det var ju lite tråkigt dock. Men okej, okay, okej. Okay. Vi får måda upp den här bilen lite för... Nej, nej. Okej. 1680, alltså det är en bit alltså. Vi har fått 22 400 totalt har vi fått nu. Pengar alltså. När jag förlåt de här två gånger så att det är ju... Varför inte liksom? Det är nice, det är nice. Vi gör så att vi skippar det racet och så får vi se alltså om vi kan försöka klara det någon annan gång typ och klara det. Word. Nice. Då får man pengarna va? Ja. Men då får vi se om vi kan... Alltså vi är ju snart 200 000. Herregud, har vi någon shipment? Jag tror inte det va? Nej, jag vet inte. 196 000 har jag nu alltså. Jag tänker att... Ja, här finns det en sån. Jag tänker att vi fast travelar dit. Och så fixar vi lite mods och sånt på bilen. Alltså så här poängmods typ så att bilen får mer poäng. Så att jag kan klara det racet alltså. Och så tänker jag sen att vi sticker och köper en bil alltså. Det står... Okej, nu fattar jag. Så om jag köper den där för 15 000 så är det... Så ser man där liksom vad som höjts. Och så ser man det att... Då får offroad-bilen... Eller då... Alltså, ja, då får liksom bilen då... 11 poäng mer. Ni ser det uppe rosa där alltså. Det är 171 alltså. Och nu är det 165. Okej. Okay. Det är ju bra. Då har vi mycket större chans att vinna. 171. Så det är ju riktigt bra. Den här är den högsta så vi tar och köper den. Sådär. Och nu är det 176 här. Det verkar som att de dyraste och bästa är alltså här. Ska jag köpa den också? Det är onödigt. Det är onödigt. Vi köper den. Jag vet inte, det kanske är... Nu har 181. Men då förlorar vi så här airtime och landning. Okej. Okay. Min bil har 176 nu. Jag tror nog det räcker faktiskt. Ska vi göra så att... Vi ska... Att vi försöker... Vi gör så att vi fastrar lite. Ska vi göra så att vi försöker klara racet nu? Vi gör det alltså, jag hoppas det. Jag hoppas det. Okej. Okay. Då kör vi alltså. Det var 176 bilen hade bara. Ja. Den hade 160 innan. Så... 16 poäng mer alltså. 16 poäng mer, det är ganska mycket alltså. Och det är rekommenderat 180. Och min bil har 176. Och ni såg ju innan hur nära jag liksom var de två senaste gångerna att vinna. Tänk nu när jag har 16 poäng mer, 176 av 180 som är rekommenderat. Tänk nu liksom. Nu har jag mycket större chans att vinna. Så att nu får vi se. Jäklar. Kolla axet, axet var ju mycket, mycket bättre. Eller vad tycker ni där, kolla. Axet var ju mycket, mycket bättre. Åh, han är... Oh, jäklar. Ta lite nitro. Där är han. Ubo Roffs, eller vad han heter. Ubo... Udo Roft. Udo Dott. Nej, ingen aning alltså. Konstiga namn i det här spelet på olika... Olika så här karaktärer som man kör mot. Vissa är lite så här, lite konstiga namn. Ja. Inte alla, inte alla. Oh, jäklar. Shit, vi leder fortfarande över varandra. Alltså, vi liksom tog... Vi liksom så här... Hej då. Vi liksom tog så här ettaplatsen direkt vid starten. Så att då känner man verkligen att axet är mycket, mycket bättre och så. Alltså.
så bra. Och det känns som att vi har mycket större chans att vinna nu. Okej, då kör vi. Bam. Och där tog vi det. Enkelt, enkelt. Du kan ju spara lite på nitro nu alltså. Bam. Åh, det känns ändå att jag inte kommer vinna. Shit vad han drog ifrån det. Det var helt sjukt att han drog ifrån så mycket. Kom igen. Snälla alltså. Vi har vinnare. Alltså förlorar jag det här. Då skiter vi det alltså. Då får vi. Ta det någon annan jäkla gång alltså. Vart är han? Jag ser inte ens på minivappen. Jo, nu gör jag det. Kom igen, måste vi kunna vinna det här? Jag har 16 poäng mer än förra gången. Och jag var så här, ganska nära på att vinna förra gången. Och ja. Nu börjar jag faktiskt komma ikapp rätt mycket. Okej, jag ska inte börja säga för mycket nu alltså. Bara ta det lugnt och försöka vinna alltså. 3 kilometer kvar drygt. Kom igen alltså. Kom igen alltså. Vinn det här nu. Please, please, please. Åh, varför kan jag inte komma ikapp här mer? Snälla, kom före han bara. Kom före han bara. Snälla. Och här kommer hoppet alltså. Nice, nice. Alltså, kommer jag vinna där? Det är helt... Eller vadå? Så what? Jag kommer inte vinna. Alltså hörni, ni måste verkligen kommentera. Vad gör jag för fel i det här Residence? Ja men på riktigt, vad gör jag för fel? Alltså jag fattar inte. Jag fattar inte, vad gör jag för fel egentligen? Alltså what? Vad gör jag för fel? Alltså kolla. Alltså 16 poäng mer än förra gången. Och ni såg, och ni kommer ju ihåg att jag liksom var så här ganska nära han att vinna liksom förra gången. Alltså på riktigt, kändes inte så för er heller att jag så här, det kändes som att liksom jag var så här lika långt bak hela tiden nästan på andra varvet. Jag vet inte, men vi levlade där alltså. Vi har liksom levlat på grund av att vi har förlorat så här 4 gånger nu. Vi tar en chip, vi öppnar en shipment alltså. 20 000 manis alltså. In the bank. Det är nice. Partroken så. Ska vi ta den? Keep. Gör sådär. 196 000 har vi. Lika mycket som vi hade innan vi köpte de där grejerna till bilen. Som inte hjälpte ett skit. Jo, lite grann kanske, men det var inte alls mycket. Vi har sagt att vi ska sticka och köpa en driftbil alltså. Driftbil. Okej, nice. Då sticker vi alltså. Jag är taggad. Så där. Nice, nice. Oh, nice här, Pagani. Och just det, vi har sagt att vi ska kolla in lite bilar som går att köpa. Mazda. Mazda. MX-5. Mazda. Ja, det är 2015-modellen. Okej. Här har vi en nice Corvette, alltså Camaro. Här har vi Subaru, alltså BZ-an. Den ska vi köpa, alltså, men jag vill nog inte köpa en sån driftbil. Aldrig i livet. Roadster. Ford Mustang. Gammal Ford Mustang. Buick GNX. Där vi har inte övertygat, men okej. Mercury. Nice. Honda S2000. Ford Mustang. De Ford Mustangerna är riktigt snygga, alltså. De är så här gamla. Skitnice, alltså. Riktigt. Nice här gamla bilar här alltså. Nissan. Det är nice. Silvia.
O350S eller 350Z. Lotus Exige, det är en skitnice. Får Mustang GT, alltså där måste jag ha alltså. En S5. Challenger, Skyline. Cool BMW SR också. Dodge Charger där. Vet du, hur ser den här ut? Oh jäklar, den här var frän. Den måste vi köpa. Coola såhär Porsche här. Såhär, oh, Corvette Grand Sport. Den måste vi köpa alltså på riktigt. Camaro där också. Cool BMW M5 där. Corvette. Chiades. Oh, cool såhär Jaguar F-Type. Den måste vi ha alltså. Viper GTR, alltså den måste vi köpa. Gamma Porsche. Porsche Audi R8, den ska vi köpa alltså. En 570S McLaren, Aston Martin, Diablo, Hurricane eller Hurricane, Murcielago, Ford GT, eller den här nya. Ja, det är det. Oh, jäklar vad snygg den här alltså. Aventador. Oh, den Peta. Ej, det är ju en Peta för fuck's sake. Jäklar vad snygg. Åh, oh, nästan Martin Hulkan. Det är nice. Vänta nu, kan inte man köpa... Kan man inte köpa så här Körsnig i det här spelet? Vet inte. Ingen aning. Man kanske inte kan göra det. Ah, ja. Oj, varför exitar jag den? Vi går in igen. Vi skulle köpa en driftbil alltså. Okej. Okay. Alltså vad är det för bil som liksom passar så här som nice driftbil? Mazda R, vänta, har jag inte sett det eller vad? Finns Mazda RX7? Jag vet inte. Finns inte Mazda RX7? Det var ju två Mazda i början. MX. Mazda MX alltså. Okej. Okay. Mazda MX. Hur ser den här ut? Jag vill gärna ha Mazda RX7 vill jag ha. Men det går inte att köpa den. Det verkar inte så tråkigt. Men vi kanske... Alltså Subaru BZ. Ska man typ köpa den? Alltså, vi gör det. Vi gör det. Jag sa att jag inte skulle köpa en sån driftbil. Men det gjorde vi. Det gjorde vi. Jag vill verkligen ha den bilen. Och det skulle vara nice att bara ta och göra den här bilen till så här cool så här driftbil liksom. Why not liksom. Vi tar och fast travelar till Garrett alltså. Eller ska vi... Ska vi sen motta på den med så spoilers och allting? Eller ska vi motta den där? Vi moddar lite där, alltså vi moddar lite, sätter så här, höjer poängerna lite och så här. Lite och så köper vi den som är dyraste och höjer mest. Okej, okay, 31 höjer mest. Andra är lite mindre och så, okej. Okay. Den höjer bara saker. Den Turbo Speed, den sänks hårt på allting. Det, då skiter vi den. Okej, okay, nu är det faktiskt den här som är som höjer med lite mer alltså. 140. Den tar vi den här lite mer. 143. Den tar vi, jamp. Det kanske är dumt att jag så här köper sån här skitgrej, men jag vet inte. Eller skitgrej, det är väl ganska smart kanske. Okej, det sänktes skitbygge alltså. Då tar vi den här. Acceleration. Och jäklar, det är ju så här lite kvar. Aha. Så liksom det kan liksom ta slut. Men det finns på mig sen va? Ja, det måste vara så. Vi köper inte mer nu. Vi köper inte mer nu. Jaha, okej.
Det här är mina grejer som jag har på nu. Och det är så här stock och sånt, inte annat, okej. Okay. Och så kan man trada in. Vänta nu, vad gjorde jag nu? Vad gjorde jag nu? Nu är jag jätterädd. Vad gjorde jag nu? Okej. Okay. Åh, jäklar vad mycket den här är där. Okej. Okay. Okej, okay, det här är olika grejer som de heter då. Och så... Och så är det här olika så, typ kvalitet på grejerna eller någonting. Eller bra. Alltså... Kan man göra så mycket som helst. Jaha, det är de här par tokens som man kan använda sig utav. Jaha, okej, okay, då förstår jag. Okej. Okay. Den säljer vi, den är inte jätte. Vi tar nitros, kollar. Kolla, ser ni där uppe i hörnet där, alltså jämte pengarna. Det liksom är 14, det står 14 där nu. Det liksom är sådana som man så här använder sig utav när man liksom så här trada saker, eller liksom så här, ja, typ trada saker. Alltså man använder sig av det, typ som kasino liksom, det ni ser det liksom snurra sånt, och så får man så här olika grejer. Okej, den tar vi. Det är nice. Det är riktigt nice. Breaks. Jag vet inte vad som är bäst att så här, uppgradera och sånt. Jag antar väl att allting är bäst liksom. Ta variera liksom. Den är ju 156 speed. Det här är nice. Det är ju riktigt nice alltså. Så det då förstår jag hur man använder så här par tokens, eller hur man nu uttalar. Då vet jag orden höjde ganska mycket. Då vet jag det. Vi tar exhalations idag alltså. Det kostar 3 sådana parttoks. Och om man ska trada in dem så får man en tillbaka alltså. Då förstår jag jump exhalations. Den är sämst. Vi kan trada in den. Det kan vi göra. Ska vi köra på... Alltså... Nitros. Hoppas vi får någon bra. Nu har vi bara en som kvar, alltså en token ska, så vi kan inte köra någon mer alltså. Nitros 2 EQ. Vi tradar in den istället alltså. Så. Okej. Okay. Nice, då har vi uppgraderat den nu alltså. Jag tror... Jag minns att... Jag har för mig att den så här hade typ... 150, typ 120. Ni kan gärna kolla innan jag så här. Eller ni kan gärna kolla tillbaka på videon när jag typ köpte den. Hur liksom, hur mycket så här poäng den hade. Nu har den 156. Och jag har för mig att den hade typ så här 120 när jag typ köpte den. Så ja, jag har moddat den hyfsat mycket ändå alltså. Nice. Om vi tar och uppgraderar då alltså. Jump activity switch 2-star rating. Härligt. Den där var cool. Ska vi göra den här racy? Det är så här, alltså. Den där var cool. Alltså, ska man ta den här? Jag vet inte. Den här var ju riktigt cool, alltså. Den här med. Och den här också. Men... Alltså, det är nice drift. Alltså... Det är ju driftbil alltså. Det är ju nice. Riktigt nice driftbil. Collect 5 billboards. 3 av 5. Okej. Okay. Det är lite jobbigt att man behöver göra sådana där saker liksom. För att få upp en miss grej att pimpa. Det är lite tråkigt faktiskt. Men vi bara liksom pimpa allting direkt liksom. Så mycket är jag ungefär liksom. Det känns nice när man gör så liksom. Detta var... Ups. Tillbaka. Complete 3 drift zones with a 2-star rating. Trade in 5 speed cards. Och jag tradar in 3 där alltså. Okej, okay, det visste inte jag, men 3 av 5. Okej, okay, det är nice. Reach a multi-pillar
off to in. Vad är det? Vad är richer multiple en av två? Jag vet inte vad det är för något. Kommentera. Have one of each bull type in your garage. Okej. Okay. Richer speed of 314. Okej. 214. Okej, okej. Ja, vi kan inte. Det är bara för att vi har tagit en debak typ. Eller vadå? Jag tror det. Vi kan inte ta sådana för vi har tagit värsta mördarbumparna fram alltså. Ska man bara så här ändra helt eller? Kan man ha så här bodykit? Jag vet inte, jag kanske har låst efter. Okej. Okay. Alltså. Ska man. Hur lågt ska man ha den typ? Jag vet inte. Vi tar det så bara. Okej. Okay. Hur ser det här ut på den här? Okej, okay, inte jättenice, men okej. Okay. Ska vi kolla här vad det finns något coolt. Om det finns någon cool. Grisemois. Det ska ju bli en cool driftbil alltså. Det här. Den här var riktigt cool faktiskt. Men det är mer så här race typ liksom. Cool. Oh, den här, hur ser den här ut? Den här ser cool ut. Oh, den här var cool. Den här var faktiskt ganska cool. Det är så här drift feeling. Det är så här riktigt cool. Drift rap alltså. Den här var ganska cool. Faktiskt. Oh, den är så här ut. Så här blå. Oh, den här var cool faktiskt. Hur ser den här ut? Okej. Okay. Helt blå bara. Är det här monster rap eller? Det ser ut som... nej, faktiskt inte. Rocket Bunny. Ja, oh, Blickade Machine. Blickade Machine. Nice. Oh, vad är det här för jäkla rap? Oh, den här var cool. Ska man ta den eller? Ja. Oh. Eller? Ja, oh, jag gör det va? Ja, oh, fan alltså. Vet du, hur ser den här ut? Toyota? Nej, Toyota Spires. Okej. Okay. Jag tar den här. Den här var ju cool. Den här var ju riktigt cool alltså. Den här tar vi. Det är en boy. Har vi så här... Air suspension har vi. Det är coolt. Ska vi? Alltså, okej. Okay. Tie smoke, blått. Okej, okay, det kan faktiskt passa riktigt bra. Riktigt bra. Så här, blå fint så här rök från när man liksom burnout. Och så här cool, så här fin så här lila vad heter det, lila neon. Det är skitcoolt. Det borde passa skitgrymt alltså. Det är nice. Jag ska bara kolla en grej. Okej, okej, okej. Vi ska ta ut den här alltså. På en flykt. Och här kan man... Ja, här är de här grejerna också. Okej. Den tar vi då. Eller? Ja, men den tar vi. Såklart. Eller? Har vi på den nu eller? Okej, okay, så, bra. Okej, okay. Det här var lite konstigt. Oj, tillbaka. Okej. Okay. Ja, vi tar det så alltså, typ. Härligt, vi sticker ut ur garaget. Provar vi bilen lite alltså. Hoppas det är natt. Hoppas det är så här natt. Men jag tror inte det är det. Jag tror inte det är det faktiskt. Shit, hur lång tid har jag spelat in egentligen?
Jäklar, jag har spelat in lite stund alltså. Det blir ju lång video här. Jäklar vad cool den blir. Alltså erkänn, tycker inte ni att den här är cool? Kolla, alltså jag har satt på värsta så här bumper med asnice splitten. Lite spoilerbart, vi har fått upp spoiler, så här spoilergrej som just då ska vi ta det klart. Skitnice så här cool bil alltså. Liksom det är så här mycket detaljer så här på bilden och sånt. Det ser man liksom hyfsat mycket så här på baken också. Och rappen alltså så här liveryn eller skitcool så här driftbil. Kolla så alltså, kolla liksom designen på bilen, så jäkla snyggt. Så jäkla snyggt. Verkligen snyggt alltså. Så snyggt. Oh, jäkla vad coolt med så här blått rök. Blå rök. Det är coolt, det är coolt. Kan vi ta den här också? Jäklar, det finns så här jättemycket så här jumps och sånt och så. Speciellt här vid flygplatsen alltså. Oh, vi tog den. Nice. New personal best. Det är nice. Ska vi försöka ta den speedtrappen då? Kom igen. Och här är en till jump eller? Ja det var det. Jäklar många jump, så skit. Och vi tog den. Två stjärnor tog vi på den faktiskt. Det är really really nice. Och vi tog inte den, okej. Vi provar från andra hållet om det är lite längre kanske, eller? Och det är jäklar, det här var ju mycket längre avstånd till speedtrappen. Då är vi lite tid att så här komma upp till 194. Spara lite nitro. Alltså jäklar, den här blir så jäkla snygg alltså. Särskilt snygg. Och jäklar, kom igen. Ja då. 200 nådde vi också. 200. Jäklar vad nice. Okej, men i alla fall hörni. Tack så jäkla mycket för att ni kollar på avsnittet alltså. Lite nice, like gärna video, prenumerera på kanalen, blev verkligen typ långa avsnitt där alltså. Men vi har pimpat bilen alltså, synd att vi inte klarade det här racet. Som vi körde innan alltså, fick du damp på det. Men vi får se om vi klarar racet i nästa video alltså. Ni får det så grymt bra hörni, så syns vi helt enkelt i nästa avsnitt av GTA Online. Vad sa jag? Det är inte GTA det här, det är Need for Speed. Men i alla fall, vi syns i alla fall i nästa video av Need for Speed Payback.